sparat mitt hår i 4 år. Kort men kvinnligt. Vi sitter ju alltid och tittar på massa olika alternativ innan vi kommer fram till vad vi ska göra. Nu ser du bara ut som scruffy, liksom det är bara all over. Så jag tror en riktigt snygg frisyr på dig kommer verkligen vara till en stor fördel. Jag är verkligen inte glad. Jag vill bara gräva ner mig en grop. Alltså färger, de får jättegärna färga svart eller blått om de vill. I don't care. För det går alltid att färga tillbaka om man vill. Men klippa så... Men du skulle vara blunt. Alltså för att jag kommer inte kunna ha tofs eller någonting. För att jag saknar att bara känna vinden så blåsa i håret. Jag litar på Corinne och Jonas väldigt mycket. Men jag vet vad jag känner mig bekväm i och inte. Det känns för jävligt. Sånt är livet. Hur känns det? Så lite förskrämd ut av dig. Ja, men jag vill inte ha kort om kommer jag kunna tops? Nej. Det som känns jobbigast med att jag klipper mig kort är att jag är helt säker på att jag inte är bekväm med det. Jag gillar det inte. Och det tar så lång tid innan det växer ut. Känns jätte... Ja, jag har fått ut i 4 år nu sen jag klippte det. Men det kommer bli skitsnyggt. Jag lovar. Jag visste ju att jag skulle få kort hår. Så det var ingen chock, men jag blev chockad ändå. Jag gjorde exakt samma sak för typ 3-4 år sedan. Och jag ångrar att jag klippte det för jag känner mig inte bekväm alls. Det känns så jävligt. Får se mig kort hår. Perfekt. Just nu mår jag bra. Jag tycker det är lite roligt att jag grät innan. Men det blev mycket känslor på en gång. Jag kan inte riktigt att styra. Det blev faktiskt bättre än vad jag hade tänkt mig. Jag är fortfarande inte van med det. Och jag är fortfarande inte bekväm med kort hår. Jag känner mig inte kvinnlig. Men jag kan vänja mig och jag tror att det är en fördel med den här tävlingen. Så att det är ju värt det. Det har varit en jättebra dag. Jag har varit lite stressad, men det hör ju till. Jag hade ändå 13 stycken som skulle ha en makeover. Så det har flyttat på väldigt bra, måste jag säga. Åh, det är skitsnyggt! Det är så snyggt! Det är så snyggt! Så bra! Det är värsta omslaget! Shit, du är så snygg, Elinor! Oh my god! Vilken baby! Vilken baby! Vilken baby! Det som är min fördel med den här frisyren är att mitt ansikte kommer fram mycket, mycket mer. Jag blir lite tuffare och inte så söt på bilden. Det är bra, för man måste verkligen äga sin frisyr. Och nu känns det verkligen som att du kommer in här. Du har gjort en makeover och det är bara helt fabulous. Så bra. Du ser vad bra. Titta, nu är du glad. Nu är du glad.